Om du vill spela in röst till PowerPoint i en Mac så är det väldigt viktigt att kolla så att du har den nyaste versionen av PowerPoint. För i äldre versioner går det att spela in ljud men det går inte att spara det som film sen så du får svårt att visa upp det efteråt. Men har du det så går du till fliken bildspel, kontrollera så att allt är förbockat här och kontrollera så att du har valt den bild du vill börja inspelningen på. Och sen klickar du på spela in bildspel. Och då startar inspelningen med en gång, så att här finns ingen nedräkningstid utan du behöver vara beredd på att starta och prata med en gång. När du ska byta bild så gör du det här nere. Och då är det viktigt att tänka på att vara tyst någon sekund under själva bytet. Annars kommer det att bli ett avbrott i ljudet. Om du har skrivit anteckningar så kommer de anteckningarna att synas när du spelar in. Och sen är det helt enkelt bara att bläddra igenom bildspelet, pausa när du byter bild och fortsätta prata till nästa bild. Och när du är igenom hela bildspelet så klickar du på avsluta bildspel. Och här klickar du ja på att du vill spara de nya tidsinställningarna. Nu gick jag ju inte hela vägen till slutet så du ser att jag har fått små ljudikoner på de första tre, de som jag spelade in ljud på. När nu inspelningen är gjord så går det jättebra att lyssna igenom den genom att välja spela upp från början här på bildspel. Så får du höra vad du har spelat in för någonting. Och skulle du då upptäcka att det är någon bild där det inte blev bra så kan du klicka så att du är på den bilden och sen väljer du spela in bildspel en gång till. Nu spelar jag in ett nytt ljud till den här bilden. Och sen klicka avsluta bildspel så kommer det gamla ljudet att raderas och ersättas med det nya. När du är helt nöjd och färdig med ditt bildspel så är det dags att spara det som film. Jag brukar då innan jag sparar som film dölja de här små högtalarikonerna för att jag kan tycka att de ser lite löjliga ut. Och de döljer jag helt enkelt genom att dra ut dem utanför bilden. Så jag klickar igenom här och drar ut mina högtalarikoner. Och sen väljer jag arkiv, exportera. Väljer ett namn, väljer var jag vill spara min film. Och sen här så väljer du MP4. Och jag föreslår att du väljer det som heter internetkvalitet. Och sen är det bara att klicka på exportera. Och om du tittar längst ner på skärmen nu så ser du att det tar en liten stund med sparandet. Eftersom det är ganska mycket som PowerPoint ska räkna om för att det ska bli en film. Om du vill kunna komma tillbaka och ändra i din inspelning så bör du dessutom spara din PowerPoint som en vanlig PowerPoint-fil. För då kan du gå in och ändra i inspelningen och sen göra en ny export till film. Lycka till med din ljudinspelning!